Oskar vinner där, ligger på tredje plats. Då har vi Erik Magnus och Per Lid med Göran Tellman. I sena Skåne VM. Där har vi Per Lind i Jokern tillsammans med Erik Magnusson från Krokoms motorklubb. Och det gör ju att de tappar lite grann. Vi vet att ledartiden är Robin Lundqvist på 38.70. Mats in i joken, vilket gör att Per Lidberg går upp på andra plats. Och där sticker Bokeskog in. Med den kontakt han hade där Per Lidberg, så ska han ju vinna hittills, och det kommer han. Oj, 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 där har han Bokeskog. Erik Magnusson och därefter Fäll Göran då. Vinnartiden är 2.42.01.